Hej, jag heter Carl Heath och tillsammans med min kollega Johan Linåker på RISE så har vi sedan i vinteras 2021 påbörjat ett arbete med att se på möjligheten att skapa en nationell test och demomiljö för programvara riktat mot offentlig sektor. Och I den här korta introduktionen kommer jag att beskriva arbetet så långt som vi har kommit fram till dess att vi befinner oss här idag i maj 2022 och med målbilden att kunna ta arbetet vidare under hösten i eh, nya och utvecklade former. Men den här eh, fasen vi nu befinner oss i tittar då på möjligheterna att eh, utveckla den här test och demomiljön och jag kommer kortfattat gå igenom vad det arbetet inbegriper. Så bara för att sätta kontexten lite grann så jobbar jag och Johan på RISE, Statens forskningsinstitut RISE är en, ett forskningsinstitut med ungefär 3000 anställda. Vi finns runt om i hela landet och vi har två huvudsakliga mål kan vi säga. Ett att bidra till näringslivets hållbara omställning och att jobba med offentlig sektors förnyelse. Och där digitalisering och digital transformation naturligtvis är en viktig del. En del av arbetet som vi jobbar med det är att utveckla, driva och tillhandahålla test och demonstrationsmiljöer. Och idag har vi ungefär 130 test och demonstrationsmiljöer i RISE av alla möjliga olika slag. Från de väldigt fysiska, där vi testar, och mäter, och väger och prövar på uppdrag av kunder både i näringsliv och offentlig sektor. Men också virtuella miljöer. Och det vi nu tittar på det är ju att skapa en, en sån här virtuell miljö. Om vi bara kort prata lite grann om test och demo hos RISE, så är testning och uppskalning av framtida produkter och tjänster under verklighetsliknande förhållanden en av de primära uppgifterna för en test och demomiljö. Och Tanken då är att kunna utföra både direkta uppdrag, de kan vara öppna eller konventiella. Det kan handla om forsknings och innovationsprojekt tillsammans med fler aktörer och där man bygger kunskap tillsammans i ett nätverk av aktörer för att kunna hitta möjliga nya lösningar, och affärer och sammanhang. Och I den här kontexten, test och demonstrationsmiljö för programvara i offentlig sektor, så ser vi att det tar sin utgångspunkt i en komplex nulägesanalys. Vi ser ju att förändringar avseende juridik kopplat till nyttjande av mjukvara, exempelvis Schrems 2 och förändringar i e juridiska strukturer påverkar förutsättningarna för att införa och utveckla programvara i offentlig sektor. Både när det kommer till proprietär och öppen mjukvaruverksamhet av olika slag. Vi ser vidare behov av samverkan i högre grad. Det är svårt för aktörer idag att själva kunna leda och utveckla sin egen verksamhet. Och kan man arbeta i bred samverkan i offentlig sektor så skapar vi bättre förutsättningar. Vi ser också ett ökat behov av testning och kvalitetssäkring av både funktionella och icke-funktionella krav. Och det ser vi inom ett antal områden och det återkommer jag till alldeles strax. Vi ser även ett behov av att kunna kvalitetssäkra integrationer i takt med att vår utveckling av mjukvara i offentlig sektor blir allt mer komplex. Många aktörer har inte förmåga och kapacitet eller ekonomiska förutsättningar att kunna bygga upp den här förmågan av kvalitetssäkring, testning på egen hand. Och där ser vi att en test och demomiljö som är samägd och samfinansierad skapar goda förutsättningar. Vi ser också ett behov av att gå ifrån kortsiktiga projekt för att utveckla och skapa möjligheter för en enskild implementering eller enskild integration eller utveckling, till att bygga systematisk kunskap över tid inom det här området. Och där är processer för att hantera test och demonstration och verifiering och uppsatta krav en del av ett sådant arbete, där vi ser ett behov av att utveckla och förbättra det, för att öka kvaliteten i hela eh, sammanhanget. Om vi då tittar lite grann på den typen av krav eh, vi ser framför oss, där vi har förstått i samtal under det senaste året att det finns ökade behov. Så kan det handla om krav vad gäller säkerhet, frågor kopplade till integritet och data, användarvänlighet, tillgänglighet, hur man kan bygga med öppenhet redan inbyggd från början. Prestandafrågor, inte minst när det kommer till uppskalning och devops riktat till både proprietär och öppen källkod. Och naturligtvis också interoperabilitet och portabilitet. Syftet med en test och demomiljö, så som vi ser framför oss just nu, det är att underlätta och bidra till en ökad och kvalitetssäkrad och förenklad utvärdering av alternativa programvaror, det kan vara enskilda eller konfraktioner, till etablerade helhetslösningar som idag finns inom offentlig sektor. Det här syftet är det vi prövar just nu och under ett antal workshoppar som jag återkommer till som vi ser fram emot att göra här efter sommaren så kan det komma att vi utvecklar och förädlar detta tillsammans med er som engagerar sig. De kompetenser vi ser framför oss ska finnas i en sån här miljö. Det handlar om naturligtvis en miljö och utrustning och teknik anpassade för att kunna testa och tillämpa saker. Vi ser fram emot att den här miljön har forskare, operatörer och tekniker med expertkompetenser i olika sammanhang och att den här platsen ska kunna bli en arena för både rådgivning och problemformulering. Att kunna pröva och analysera i en vidare förlängd kontext. Att kunna ingå i och kanalisera kunskap ifrån nationella och internationella nätverk. Bidra till ökad mötesplats och naturligtvis också utbildning och kompetensutveckling i den här kontexten. Verksamheten som vi ser framför oss skulle kunna finnas innanför ramen av den här Test och demomiljön. Det handlar ju då om att erbjuda test och demonstrations verksamhet och verifiering av programvaror, utifrån de behov som finns hos medlemmar i den här test och demomiljön från offentlig sektor. Den här test och demomiljön ska innehålla en och utveckla en processmetod för att se till att kvaliteten i den här testningen och verifieringen är hög och oberoende. Det behöver finnas laborativa testförmågor och vi behöver också skapa förutsättningar för att kunna testa i levande miljöer tillsammans med de som ingår i testmiljön. Och som jag varit inne på så vill vi se framför oss att det här ska kunna bli och växa till en mötesplats och också en arena för tillämpad forskning för att utveckla och förstärka offentlig sektors förmåga i det här området. När det kommer till processer för test och demo så ser vi i den första kurvan att det kan handla om till exempel processer för användarvänlighet och tillgänglighet. Det kan handla om att utveckla förmågor i skalning, hosting, drift. Det handlar om juridiska överväganden informations och cybersäkerhet och processer för att identifiera integrationer och sammankopplingar på ett bra sätt. Det här är också som sagt bara en initial prövning av tankegångar och något som vi kommer att utveckla tillsammans för att se på intresse och engagemang för att skapa en sån här miljö i gemenskap. För det är någonstans så att en sån här test och demobiljö blir bara så bra som engagemanget är hos de som är delaktiga i det här arbetet och där ser vi att medlemmarna i Test och det vill säga framförallt offentliga aktörer från små kommuner till stora, från små myndigheter till stora, det kan handla om offentligägda bolag eller andra konstruktioner, ska kunna finnas med i Test och och utifrån sina förutsättningar bidra till att fastställa krav av processer som vi ska testa för på olika sätt. Vi ser också framför oss att de medlemmarna som finns i testbädden också är de som bidrar till att prioritera de olika tester vi ska genomföra på olika slag. Så att vi får möjlighet att säkerställa att inte bara hur vi testar saker utan att vad vi testar är medlemsdrivet och användardrivet. Och att vi på RISE är en oberoende aktör som utför de här testerna baserat på de krav och prioriteringar som medlemmarna har. Vi genomför tester, vi fastställer resultat och vi följer naturligtvis upp både utifrån insikter sprungna ur själva testverksamheten men också som en konsekvens av omvärldens förändring när mjukvaruutveckling förändras, vilket vi ju vet att den gör löpande, så behöver också testlogikerna utvecklas i takt med det. När det kommer till finansiering så är det en fråga som vi kommer att behöva ägna tid åt i workshoppar för att arbeta med tillsammans på ett bra sätt. Men vi ser att det finns ett stort värde av att skapa långsiktig struktur i en sån här test och demomiljö genom medlemsavgifter som borgar för utgångspunkten av en sån här verksamhet. Och där vi ser att vi skapar den finansieringen baserat på någon form av index som möjliggör för medlemmar att kunna vara med utifrån olika storlekar och organisations former, men där vi framförallt ser framför oss att detta rör sig om offentliga aktörer av olika slag. Vi ser också att man skulle kunna tänka sig att vissa intäkter inhämtas vid önskemål om enskild testning. Och här kan det handla om leverantörer eller andra som ser framför sig att vilja utnyttja den här miljön för att testa mot de krav som offentlig sektor ställer, fast utifrån deras egna initiativ. Och det är också något vi behöver fundera kring och pröva inför ett workshop-sammanhang längre fram. De kostnader vi ser framför oss i den här verksamheten handlar framför allt om personalkostnad. Det kan handla om viss testinfrastruktur och forskningsinfrastruktur. Vi ser framför oss att den här verksamheten påbörjar i en mindre fas för att sedan skala upp utifrån de förutsättningar ekonomiskt och behov och önskemål som offentliga aktörer har. En tanke det är att vi skulle kunna påbörja arbetet där de pågående projekten och sammanhangen utifrån eSAM och och finns idag. Men det kan också handla om andra prioriteringar beroende på vad medlemmarna som kommer att bli en del av testbädden ser är viktigt där vi befinner oss i det skede när vi startar ut den. Och med den ekonomi vi lyckas få till stånd i en sån här test och demomiljö så ser vi framför oss att den skulle kunna växa för att då kunna både skala upp bredden på testning men också mängden testning av olika programvaror som vi gör löpande i verksamheten. I det här sammanhanget så ser vi ju framför oss att vi drar nytta av de personer som redan finns i RISE i mycket stor utsträckning. I RISE har vi redan miljöer som arbetar med cybersäkerhetsfrågor, med användbarhetstester, med frågor om DevOps och så vidare. Och den här test och demomiljön blir en slags eh, interface i relation till de befintliga sammanhangen som RISE redan idag har utvecklat och där vi kompletterar med de behov som är särskilda just för den här verksamheten. Vad gäller uppstarten så ser vi framför oss att vi nu håller på att utveckla ett förslag på hur vi ska organisera och en modell för hur vi upprättar den här Test och demomiljön. Och därför bjuder vi in till ett antal workshoppar under eh, direkt efter sommaren i eh, augusti och i september. De här workshopparna kommer bli grundläggande för att ta fram eh, en användarcentrerad process för att möjliggöra för att upprätta en Test och demomiljö på eh, de villkor som aktörer ser viktiga ska finnas. Utifrån det så är tanken att då under Q4 oktober-november eh, lägga fram ett förslag och bjuda in till ett medlemskap i den här miljön för hela offentlig sektor. Med möjligheten att då kunna vidare föreslå nya förutsättningar och engagemang. Målbilden är att kunna upprätta en sån här test och demomiljö under Q1 2023. Jag och Johan Linåker som primärt arbetar med det här just nu, vi har sett ett stort engagemang både hos små och stora kommuner i de befintliga myndighetsnätverk som jobbar med den här typen av frågor och även ifrån andra aktörer i det offentliga. Och vi tror och vet att ju fler som engagerar sig i den här frågan ifrån olika håll, desto bättre förutsättningar får vi att skapa den här verksamheten och att kunna göra reell nytta för all verksamhet i offentlig sektor. Så sprid gärna den här informationen och bjud in fler till våra workshoppar som vi kommer att ge länkar till och inbjudningar till i kontexten av den här filmen. Välkomna ombord på en fortsatt utveckling av offentlig sektors digitalisering under det här året önskar jag och Johan och vi på RISE.